Absolut den största nyheten, det är ju nya Lexion-serien. Det är generation 2 av Lexion. Vad är då bra med nya Lexion-serien? Jo, vi flyttar upp kapacitetsnivån ytterligare. Och vår målsättning har varit att bygga en ny tröska med 25% mer kapacitet, men med bibehållen bränsleförbrukning. Och det har vi lyckats att göra i nya Skakar-serien. Och vi har lagt mycket energi på att utveckla själva tröskverket. Det är därför vi har haft all annonsering och marknadsföring. Har så att säga, hjärtat i maskinen varit upplyst. Och det är där också vi gör jobbet i tröskan. Och nya tröskverket då kallar vi för APS Synflow Walker. Och Synflow står för att vi har ett synkront flöde i tröskan. Och det bygger på att vi har betydligt skonsammare övergång mellan slagskorna. Vi har alla axlarna från cylindrarna på en rak linje. Och detta gör då att vi får en väldigt skonsam hantering av materialet. Och det spar både på halmen, kärnan, men också på bränsleförbrukningen. Så en väldigt låg bränsleförbrukning. Och därmed har vi kunnat bibehålla den trots så stor kapacitetsökning. Ja, det är ju så att vi har ju väntat nu så att säga, ungefär 20 år på en ny serie. Det tar ungefär 20 år att utveckla en ny tröskserie. Och det bygger på att det krävs så pass mycket tester av olika karaktärer innan produkten är färdig. Så att vi har hållit på med det här projektet i 10 år. Investerat 1 miljon man-dagar i det här. Och kostnaden ligger på runt 100 miljoner euro. Innan vi lanserar en produkt så kör vi också mycket förseriemaskiner. Vi har kört förseriemaskiner i 2 år nu, så drygt 200 tröskor har rullat det senaste året. Och i Sverige har det då rullat 3 stycken förserietröskor. 2 av dem har varit kundsålda och en av dem har gått som demotröska. Och den största av de svenska maskinerna har varit en Lexion 8800 med 13,8 meters varioskärvor. Och det vi ser bakom oss här på mässan, det är ju den största modellen i serien. Det är Lexion 8900 med 18 kubikmeters tank och nära 800 hästkrafter. Vi har kört det som har haft utbildning för säljarna i Sverige. Och då hade vi en befintlig tröskserie, alltså en befintlig Lexion, och körde i fält med den nya Lexion 6600. Och väldigt tydligt kunde visa på att det var 25% mer kapacitet. Vi har här på mässan också pratat med kunder som har kört den nya serien och varit väldigt imponerade vad de har presterat. Och en av de här kunderna hade till och med köpt en Lexion 6800 här nu för förra veckan. Här har varit otroligt stort intresse från de svenska besökarna. I början av veckan här, ja, de första 3 dagarna, så har det varit en enorm rush. Vi har haft fullt upp från morgon till kväll hela tiden. Och naturligtvis drar ju Lexion till sig väldigt mycket uppmärksamhet. Ja, ur mitt perspektiv så har jag aldrig tidigare under alla år upplevt en sån anstormning som vi har haft dessa dagarna. Jag då som jobbar på Claes och de 3 produktcheferna hos Swedish Agro Machinery, vi har haft fullt upp konstant hela tiden. Och dels här i Monton, men vi har också varit borta i vår paviljong som vi har haft 2 minuter gångväg bort på mässan, där vi har tagit emot VIP-kunder, och där har vi också haft möjlighet att ta emot förare på kvällen och få en liten speciell upplevelse runt våra nya produkter.